Patrik, i våras valde du att lägga ner banden på obestämd tid. Om vi börjar där, hur kom du fram till det beslutet i våras? Nej, jag hade väl hemlängtan. Och sen så kände jag väl ingen sug efter banden så. Jag kände att jag skulle vilja göra lite annat än att bara spela och träna. Så då blev det så. Nu är du tillbaka i VSK, hur känns det? Det känns jävligt roligt. Har du fått suga tillbaka lite? Så? Ja, det kan man lugnt säga. Sitter hemma och kollar på Twitter och VSK-bandy och sådär och ser hur det går. Och så då, nej, det känns jävligt kul att vara tillbaka. Du fick ju spela två matcher direkt när du kom tillbaka. Bara 2-3 dagar efter. Hur var det att komma in i det direkt? Det var lite ringrostigt först. Men jag tyckte det gick helt okej ändå. Jag var väl inte i någon toppform direkt så, men det var så skönt ändå att få kliva in på en gång och köra på liksom. Premiären avklarad, det blev knapp förlust mot Hammarby. Hur känner den, känns den matchen så här några dagar efter? Nej, det känns ju fortfarande jävligt surt. Jag tycker vi spelar så pass bra så vi ska kunna ta den. Stundtals tycker jag nästan vi spelar ut Bayern. Första 30 är vi ju riktigt, riktigt bra. Och sen så har vi 16 hörner. Jag har ett mål under all kritik. För typ 100 skott på mål känns som, eller vid sidan av mål. Så det känns som att vi hade kunnat, om vi hade fått in i alla fall 2-3 stycken till så hade det inte varit några problem. Det blev ju 16 hörnor som du säger, bara ett mål. Har någon någonting ni har tränat på under veckan nu? Ja, vi har faktiskt tränat stenhårt på det. Så att det känns riktigt bra inför imorgon. Då väntar Sandviken borta. Hur ser du på den matchen? Det blir en tuff match. Sandviken som är jävligt bra. De har varit ganska bra på försäsongen. Med många bra spelare som Sävström, Edlund, Erik Pettersson, Muren. De spelar ju sitt spel liksom, åker och släpper mycket boll. Så det kommer bli tufft, men spelar vi som vi gör mot Hammarby här så bara det att vi sätter skotterna istället så tror jag på vinst. Vi har två långtidsskador nu, Ted Bergström och Oskar Robertsson. Hur betydelsen att de är borta, vad är det för laget? Ja, vi har väl ganska bred trupp i år ändå känns som. Men det är klart att nu har inte jag sett Ted så mycket spela då, men det är klart där har vi ett kort framåt liksom. Och samma sak bak i backlinjen där så att, med Oskar så men vi får spela med det vi har och det känns jävligt bra med det vi har sett. Imorgon väntas det vara runt 150 VSK-supportrar uppe i Sandviken. Hjälper det er och på vilket sätt? Ja, det är ju riktigt bra stöd. Det är kul också när det blir lite tryck så där och det är någonting som man känner på plan liksom. De är där. Så det är riktigt roligt faktiskt när det blir så. Ser du när det är igång? Hur skönt är det att vara igång och bara köra? Jo, det är riktigt skönt. Nu hade jag sån tur så jag slapp för säsongen. Det känns riktigt roligt och det känns riktigt spännande i år också. Se hur långt vi kan gå med vårt lag. Och vi har ju spelarna för det, absolut. Så det kommer nog gå riktigt bra. Stort lycka till imorgon. Tack.